man kan inte vara säker på någonting egentligen. Du är ju här, Niklas Svanström, lite i egenskap av expert inom desinformation, propaganda, omvärldspolitik, den typen av saker. Som medmänniska så ser man folk, de sitter med näsan i skärmen oavsett. Jag var själv på semester här på Gotland förra veckan och alltså det är svårt att hålla sig borta från skärmen ju. Och det tror jag de flesta kan känna igen sig. Att man vill hitta något att titta på. Så hur vet man vad som är sant? Liksom? Vad är dina spaningar? Ja, men den enkla sanningen är väl att ingenting. Man kan inte vara säker på någonting egentligen. Men det är ju det här att man måste ju gå till kända källor. Men då har man ju visat då det här att nu har ju då till exempel Ryssland och Kina då de har duplicerat kända källor som Le Monde och BBC och låtsas vara de här källorna och släppt nyheter. Så att även om man då tittar på Le Monde och man läser på franska så kan det ändå inte vara 100% säker att det är rätt källa. Så det som är, det är ju kontrollera, gå tillbaks, titta, försöka hitta alternativa källor. Men det är otroligt svårt att få en helt tydlig bild av vad som är sant och inte sant. Så att jag tänkte, det finns ju liksom foliehattar på alla sidor också. Ja, absolut. Och det finns ju en del som säger så här, nej men du kan inte kolla på 1:an och 2:an för det är statlig propaganda, svensk. Du kan inte kolla på 4:an för det är köpt eller whatever. Ligger det någonting bakom det här? Jag tänker, alltså, när jag växte upp, då fanns ju 2 kanaler. Det var 1:an och 2:an. Det var ju Nordkorea på så sätt. Liksom. Nu är det ju hyperpersonifierat vad man ser. Ja, jag hade en kanal när jag växte upp. Nej, jag hade faktiskt också 2, den större delen. Nej, men alltså, jag skulle vilja... Den här polariseringen är ju kanske det stora problemet. Att man hamnar i en informationsflöde och allt annat är fel. Det man måste göra om man ska ha någorlunda bra översyn, det är att titta på 1:an, 2:an, 4:an, allihop och bilda sin egen en bild av det här. För den här polarisering vi ser politiskt och medialt växer ju allt mer. Och enda sättet att överbrygga det är ju att titta på alternativa källor. Kanske då titta på den här källan som du vet är populistisk av något sätt. Den kanske är vänsterextrem eller högerextrem. Undvik gärna de mest extrema, men man måste ändå ta sig tid och säga att ja, men jag måste utmana mig själv. Det här är det jag tycker, det här är informationsflödet jag tror på, men nej, jag kanske ska titta på 4:an ändå, trots att de är köpta. Eller jag kanske ska titta på 2:an, trots att de är statliga. Bara för att få se, det kanske kommer något nytt. Och det kanske utmanar mig själv som individ. Men tyvärr är det lite grann, vi är otroligt attraherade av snabba nyhetsklipp, enkla nyhetsklipp. Jag vill inte veta varför det här händer egentligen, jag vill bara veta hur det påverkar mig. Ja, men apropå de snabba klippen, det är ju lite så vi konsumerar media idag nästan. Alltså, om vi tar Trump när han blev president här andra gången, så stod ju han och höll liksom tal och raljerade för sina trupper i liksom 2, 3, 4 timmar. Och sen så klipper de ut någonting som är det mest extrema och skapar shorts på det. Oavsett vad man tycker om det. Och samma med andra sidan också. Man märker ju att båda sidorna har blivit mer extrema. Så att även om du hade, nu säger han en massa tokigheter också, men om du lyssnar på hela samtalet, precis som om du lyssnar på dig och mig här under en lång session, så får man ett annat budskap än de här kortisarna liksom. Hur ska man tänka där? Ja, men igen, det handlar ju om att ta in större delar av informationsflödet och försöka få den här biten. Men det är intressant som du säger, för att även om jag skriver en lång artikel på 10 000 ord eller någonting, så kan det vara vissa ambassader som, och jag kan kritisera till exempel Kina, säger vi. Men kinesiska ambassaden kan klippa ut ett citat i den där och säga att nej, den här personen stöder oss.
För han säger så här. Men det kan ju också vara i den här liksom läser man hela artikeln så säger man trots allt så gör de det här rätt, men i övrigt är det katastrof. Och det här blir ju det här att man måste helt enkelt ta sig den här tiden att titta på alternativa källor. Man måste ta och lyssna in på vad andra, och man måste kanske försöka vara lite mer tolerant. Men det kanske är svårast av alltihop. Men jag försöker liksom, när jag får en källa som kritiserar Kina, säger vi tittar på Kina genomför en militärövning och amerikanerna kommer ut och kritiserar sig, det här är provokation. Det kanske jag säger, okej, det låter logiskt. Då tittar jag alltid på den kinesiska källan och säger, okej, vad säger de? Och sen kan jag då kanske bilda mig, jag kanske kommer då till slutsatsen, nej men jag håller med den amerikanska källan. Men åtminstone har jag tittat på alternativet, den motsatta källan, och försöka bilda mig en annan åsikt då. Men där vill jag flika in, för det är ju lite ditt jobb på ett sätt. Ja, alltså, absolut. Och jag är ju förstörd av mitt jobb. Mitt jobb blir ju också hur jag agerar. Ja, men du konsumerar ju väldigt, väldigt mycket, tänker jag mig. Just för att du är både intresserad, men det är också det folk betalar dig för att komma fram till vad är sanningen här liksom. Men som gemene man så är ju en typ av rekommendation att man inte ska läsa för mycket nyheter. Så det blir ju väldigt, alltså man kan nästan hjärntvätta sig själv om du sitter och bara kollar nyheter hela tiden också. Så man kanske inte ska... Det där är en svår balans. Ja, det är en jättesvår balans. Och jag menar, absolut. Men man kan väl se så här, om det är en nyhet om Kardashian. Fine, håll det till en källa. Det kommer inte vara särskilt allvarligt. Ja, det vet man ju är men, extra förhoppningsvis kommer det inte ändra ditt liv. Men är det någonting som är mer seriöst och kanske påverkar din pension, dina barns framtid etc. Kolla lite mer. Kolla upp det här. Det är lite grann av, får man få säga, frågans allvar också, att man får gå in och kanske titta på alternativa källor. Men det är svårt alltså. Och sitter man i sociala medier och man kanske inte ens läser riktiga nyheter, man får de här korta klippen hela tiden, då är det otroligt svårt, tror jag, för en ungdom till exempel att hitta det här rätta flödet. Det tror jag är ett problem som inte vi hade när vi var barn, om jag säger så. Nej, och där också apropå trovärdiga källor, precis som du sa, och då kan det ju vara så att det är en short där det står CNN på, som hamnar i Facebookflödet, som är manipulativt, men det är inte CNN som egentligen är avsändaren. Alltså det finns ju mycket sånt där också. Absolut, och sen finns det också många gånger att CNN tar upp en nyhetskälla som en aktör har lagt ut i tron att det är en seriös källa. Just det. Ja, de blir ju också påverkade. De blir också påverkade. Så helt plötsligt så får det... Jag menar, tittar vi på valet i Filippinerna 2016 och den arresteringen av president Duterte, så var 33% av alla källorna fake. Så att det spelar ju ingen roll om du tittar på alternativa källor egentligen. Det var en tredjedel av alla källorna som var fel. Och tittar man då på samma midterm-valet då, som skedde efteråt, då var 45% av alla källorna fake. Vilket land var det här? Filippinerna. Och då sänker man också som svensk att det här påverkar inte oss, vi har bra kontroll. Nej, det är inte så. Utan vi har också ett stort mörkertal på källor som är antagligen helt falska eller komprimerade. Så att någon annan har tagit över dem. Och vi ser ju väldigt mycket det här själva när vi blir kritiserade för att vi har kritiserat till exempel Kina eller Ryssland. Då är det ju ofta då svenska källor som kritiserar oss och tycker att vi är oresonliga. Men när man väl följer upp den här källan så är det ju oftast inte en person, eller så är det en person som inte bor i Sverige, utan det är, kan vara Moskva eller Shanghai eller något sånt där. Men det är klart att har man då, som i filippinska fallet, så hade de varit 7100 källor som skötte
den här nyhetsrapporteringen då, som var fake. Det är ganska mycket. De nådde ut ungefär till, om jag minns rätt nu, 11,8 miljoner läsare. Men i det här scenariot, eller i det här typfallet med Filippinerna, vem var det som var bakom? Ryssland. Det var Ryssland. Det var väldigt klart och tydligt Ryssland och till viss del Kina. Och där såg vi att det var väldigt mycket också Telegram som var en stor källa. Och som då får sina nyheter från Pravda till 75%. Så att... Och det är ju liksom, och tittar vi på TikTok och kinesiska sociala medier som är enormt stor i Asien. Det är klart att det är ju... Du får ju oftast otroligt justerade budskap. Så att... Ja, och igen, hur ställer man sig liksom? När 33 personer säger något, eller 33% av alla källor säger samma sak. Någonstans där så börjar man fundera på, det kanske finns någon sanning i det här ändå. Men det är lite som hela lobbyismen i USA också kring liksom vad som är, alltså mat till exempel. Vad som är nyttigt och vad som inte är nyttigt, och är det hälsosamt att röka, eller är socker eller fett boven och allt sånt där. Och så är det ju lika många som säger ja som säger nej nästan i princip. För att det finns krafter bakom där. Och jag tänker liksom, i det där scenariot med Filippinerna så var det förmodligen någon typ av trollfarm som de kallar det, va? Ja, precis. Alltså en delar av det. Liksom grupp människor som satt och jobbade med det här. Till viss del, men även AI. Ja, men jag tänker, vi rör oss ju in i AI-världen. Och apropå liksom, vi hade 2 kanaler. Nu har ju alla olika flöden. Alltså det är ju ingen person som ser exakt samma saker. Men när vi var unga så såg ju alla samma saker. Det är svårt att linjera ett samhälle då. Så det är klart att det skapar klyftor. Men liksom, hur ska man tänka kring det? Eller vad ser du i spåkulan för framtiden? Jag ser ändå större problem. Och jag är ju inte någon större vän av att man ska reglera det här juridiskt. Men å andra sidan måste vi göra det för att kunna hantera lite grann det här. Vi måste jobba med utbildning, och det försöker ju skolorna göra, att man ska liksom vara källkritisk och allting. Och sen så kommer det finnas, i allt högre grad så ser vi att det finns de här fact-checked missions som följer upp och tittar på nyhetskanaler och försöker liksom titta på, är det här sant eller inte sant. Men vi ser ju Taiwan som ett exempel. De har ju alltså den absolut största, eller de absolut mest genomgripande påverkningsoperationerna riktade mot sig. Och det är ju framförallt från Beijing. Och de har ju lyckats hyfsat bra. Men då är det civilsamhället där som har lyckats agera och mobiliserat. Så, emot det då? Mot den här disinformationen. Och, för att där har man ju också, där är kineserna vände sig även mot kulturella och religiösa organisationer. Försökte infiltrera dem och jobba med dem. Och även då i industrin givetvis. Men där gick civilsamhället in. Och det kan man göra. Taiwan är ett litet land. Sverige skulle kanske också fungera till viss del. Men tittar man på västvärlden generellt och demokratier, så måste man nog också börja fundera på hur ska vi kunna reglera det här. Hur ska man hantera? Och den enkla saken är väl att man måste kanske skriva sitt eget namn på ett konto, och man kanske måste liksom vara mer transparent. Men det kommer att vara otroligt svårt att hantera det här. För vi vill ju inte samtidigt, vi är attackerade av auktoritära stater till stor del. Och vi vill ju inte anamma deras politik. Nej, men exakt. För att vara... Sänka oss till deras nivå. Ja, precis. Det blir ju alltid så när man bekämpar det onda på något sätt. Ja, och det här är ju en balans som man måste verkligen fundera på. Hur kan vi stärka våra kontrollmekanismer utan att ge upp våra fri- och rättigheter som är det grundläggande? Jag tänker på liksom den här propagandamaskinen som tangerar med liksom en övervakningssamhälle lite grann också ju. Att du har ju dels den egna staten som vill förmedla information.
till sina invånare på olika nivåer. Där har vi ju Sverige och sen har vi ju Moskva och Kina och USA och andra länder. Och sen så har vi den här externa påverkan från andra länder. Som du nämnde, Ryssland och Kina lägger sig in och vill skapa en mindre stabil demokrati kanske. Finns det något sätt att skydda sig mot den externa påverkan juridiskt? Att liksom inte släppa in vargen i fårhagen så att säga? För det är väl lite, alltså, vi är ett litet land som sagt, men det finns ju väldigt många som vill förstöra för oss här. Ja, absolut. Och jag tror ju att det handlar om, alltså igen, det är svårt, men transparens är ju en av de här nyckelfrågorna, tror jag. Att man, genom att man bara, att utöka transparensen, att utöka demokratiseringen av de här nätverken, så kan man också göra det svårare. Sen gör man det också lättare för många, för att de utnyttjar givetvis våra demokratiska institutioner och strukturer. Men om man till exempel, du kan inte vara en okänd aktör, så du måste ställa upp med ditt eget namn när du, det kanske skulle begränsa lite grann. Men sen måste vi också fundera på hur begränsar vi, alltså gör vi det svårare för olika aktörer att attackera oss. Jag menar, för exempel våran hemsida, vi hade ett Taiwan Nordic Forum förra året. Och då vart vi attackerade under 3 månader. Så att de stängde ner våran hemsida i 3 månader. Ja, du måste ju vara lite utsatt på något sätt. Ja, men det intressanta var ju då att tittar man på den där attacken så såg det ut som att den kom från Taiwan. Vilket vi var då väldigt misstänksamma, för att vi hade just haft en stor konferens och det var lyckosamt. Och sen såg vi att det var inte från Taiwan utan från Kina. Men där är ju också en sån här grej som man kanske kan göra det svårare för de här aktörerna att nå ut. Att man har mycket större extern kontroll. Så någon form av reducering av friheten på nätet måste nå till. Men, det är ju hårda ord. Ja, det är hårda ord och jag säger det med stor tveksamhet. Men samtidigt, den här totala friheten är ju också frihet och ansvar är ju någonting jag gillar. Frihet och ansvar, jag ligger helt i samma linje. Problemet är ju de aktörerna som är på mörkersidan. De tar friheten, men de tar inget ansvar. Exakt. Och där är det ju den här balansen, när blir den externa attacken mot individen ett större problem än den här friheten. Och jag har ingen riktigt bra lösning här. Och problemet är väl också att det rör sig så fort. Om vi tittar 5 år tillbaks, så skulle man ju idag ha lösningar för att hantera de problem vi såg 5 år sedan. Men de lösningarna vi ser idag, de kommer vi ta ett par år innan vi har. och tekniken rör sig så otroligt snabbt. Men det är ju alltid att de kreativa så att säga går ju i bräschen för utvecklingen. Ja. Och hittar så att säga smyghål, eller vad säger man? Ja, men och det är inte de politikerna och de som ska stifta lagarna. Nej, men de måste ju först observera och sen kika på hur stort är problemet och skapa någon typ av förslag och bla bla bla. Och sen så måste man också prata med säkerhetstjänsten och säga hur påverkar det er? Och när man väl har kommit till skott, då har de en ny teknologi. Ja, men exakt. Så det är liksom en oändlig kapprustning. Ja. Och där tror jag att civilsamhället är svaret. För civilsamhället och forskningssidan är ofta snabbare. När du säger civilsamhället, vad menar du? Ja, men tittar vi på Taiwan som är ett exempel som vi har tittat väldigt mycket på. Där är ju då att de här fact-check missions som man har, som kontrollerar nyheterna. De har också utbildningar för olika aktörer i samhället. Man tydliggör och man lyfter fram de olika problemen som finns. Så att de är åtminstone 2 steg före staten. Och nu ska man göra klart också att den taiwanesiska statsapparaten är väldigt snabb. Betydligt snabbare än den svenska eller europeiska. Men ändå är det en stor skillnad. Så där tycker jag, civilsamhället har varit
väldigt så att säga, konstruktiva. Men hur kommunicerar det de internt då, utan att liksom riskera att det blir attackerat eller påverkat internt i en sån gruppering? Ja, det är klart att de blir attackerade och det är försök till infiltration. Men där är det ju transparens. Alla de här aktörerna jobbar väldigt nära varandra. Man delar information. Man delar teknologier. För att försöka åtminstone inte falla så långt bakanför de här externa aktörerna. Men då finns ju helt andra resurser. De här har ju helt andra resurser än för den taiwanesiska staten. De ser till att det finns ekonomiska resurser för de här organisationerna att operera. Det gör det ju inte i Europa och Sverige. Nej, men Taiwan har ju en väldigt liksom, tydlig narrativ kring sin hotbild där också. Ja, absolut. Det är så här, Kina kommer ta Taiwan. Ja. Sen om det är år eller på 100 års sikt. De tänker ju 100-årsstrategier liksom. Så fort världen tittar bort så tar de liksom. Och majoriteten är ju för att inte ha någon förändring just nu. Så där har man ju, det är ingen polarisering på samma sätt. Det är en polarisering utan tvekan, men i den här frågan så finns det ändå en viss samsyn. Och det här som är så effektivt, när du skapar den här polariseringen i samhället, då är ju du som politisk aktör inte lika effektiv. Så att då kommer man in på frågan, vem ska man tro på? Ska man tro på dem, eller de är onda och de är goda? Och olika lag, så att säga. Ja, precis. Och igen, man måste ju liksom lite grann försöka kontrollera de här källorna och titta igen. Och det här är ju liksom kanske inte det man vill eller har tid med. Men jag är ju också lite en cyniker. Jag litar väl inte på någon. Nej. Men däremot så är det ju klart att om försvarsministern går ut med en information om det här är det vad vi ska göra och det här behöver vi. Och så lyssnar jag på någonting av den ryska försvarsministern eller någonting. Ja, det är klart att det finns den svenska försvarsministern ligger ju nära till att tro på mer än den rysk. Men sen också källor är ju liksom att det är klart att jag kan vara skeptisk till vissa journalister i Sverige. Däremot är det ju få svenska journalister som är så korrupta eller så kompromerade som en kinesisk eller en rysk journalist är. Det får som man ändå ger liksom, så att det finns ändå en stor skillnad. Men det sagt, skillnaden blir mindre. Och idag så är det ju det att vi har ju journalister som kanske inte riktigt är journalister. Som är ett fejkkonto, som är en AI-kreatör så att säga. Och som vi har ju influencers som är AI idag. Bara sidospår. Jag är ju någon form av kanske journalist som inte är journalist här i egenskap. Ja, fast du är ju väldigt transparent med vem du är. Det är sant. Men vad gjorde du för kontroll på mig innan så att inte jag sitter här och är förvinklad? För det första så lyssnade jag på några poddar. Ja, det är bra. Och men sen så gjorde man en vanliga liksom, sök och tittade på LinkedIn, när man tittade på liksom, lite olika sociala konton. Och så ställde jag frågan till en som hade varit här tidigare också, som jag kände igen. Just det. Så att det finns ju, och det är samma sak om när någon ringer och säger att de är från ett företag eller en aktör, då brukar jag alltid säga, men bra, jag ringer upp dig. Just det. Och så ringer jag upp den företaget och säger att jag vill prata med Anders Andersson. Just det. Och finns inte Anders Andersson, ja då är det ju klart. Ja, men den är bra. Så att jag försöker alltid liksom agera. Men det där är ju, igen, nu jobbar jag med de här mer frågorna. Och mer så. Nej, men alltså, jag tänker liksom ute på LinkedIn exempelvis. Eller som om man har haft sin mailadress och jobbar med någonting och har gjort det några år. Så kommer det mer och mer AI-genererat
säljmail till mig oftast. Som är ganska, de flesta väldigt dåliga. Men ibland så är de hyggligt trovärdiga. Men jag känner att jag kan ändå identifiera att men det här är fake liksom. Men det är ju bara en tidsfråga. Och jag tänker också, så som det funkar bakom kulisserna, apropå att det ska finnas en person bakom. Om man jobbar med den typen av e-postautomatisering så skapar du ju mailadresser och värmer upp dem på samma sätt som man kan värma upp sociala mediekonton. Det vill säga, de går in i någon typ av sleep mode automatiserat och jobbar lite som på ett normalt sätt under en tidsperiod. Lite som en sleeper agent liksom, the Americans. Och sen helt plötsligt så bara, nej men nu ska vi sälja eller nu ska vi förmedla information eller sprida desinformation. Så att det blir ju nästan som att man försöker ju komma runt det där också. Sen har du ju VPN-spåret också på det privata planet. Att det finns någon viss... Alltså, vad ser du där i hur man kan säkerställa att men det här är de facto en person? För att det kan ju inte en spamfiltrarna uppenbarligen se just nu. Nej, vi hade faktiskt det på LinkedIn. Jag kontaktade det var någon som kontaktade mig på LinkedIn och som jag hade haft som vän under 2 år eller något sånt här. Och jag kontaktade en kollega som också hade den personen. Och så sa jag, men vem är det där liksom? Jag har fått det här liksom mejlet. Och personen säger, nej men jag tror att jag accepterade honom för att du hade accepterat honom. Och så började vi söka i det där. Och liksom alla vi som hade så att säga, gemensamma kontakter, ingen visste vem du var. Men då det visade sig till slut att han hade en högt uppsatt tjänsteman som vän och som vi trodde var just det. Det här var legit, en indikation på att det är legitimt. Men det kontot var också fake. Jaha. så när jag väl kontaktade en person som jag kände då, i den amerikansk tjänsteman, så nej, jag är inte ute på LinkedIn. Okej, nu börjar vi hitta problemen. Så att det där är ju igen kolla. Jag menar, det är det här när man anställer någon, kolla referenser. Men nu är det att nu får man nog kolla mycket mer de här referenserna. Men sen är det otroligt svårt. Jag menar, det är den här kända, den här AI-kvinnan som var ute, som var influencer, som inte fanns, men som hade gjort något sånt där, som hade lurat jättemånga. Men inte då kanske krävt pengar eller någonting, men det är ju fruktansvärt svårt när du väl får momentum. När du får 10-100 000 legitima följare. Den 1001 accepterar ju det här, för han känner ju... Då är det snygga bikinibilder oftast. Ja, men det kan det ju vara. Men i mitt fall kan det ju vara liksom politiska analyser. Jag brukar titta, om källan, i mitt fall som forskare, om källan bara delar andras forskning, ja, men då blir jag lite skeptisk. Då känns det som att det är någon som bygger upp en identitet. Så jag vill gärna se att de som jag följer någonting har någonting eget att tillföra. Men det är ju igen svårt. Men apropå forskning så har ju det byggts upp ett system där med liksom peer review, och det ska gå igenom en process innan det publiceras och man ska kommentera och så vidare. Och det är väl lite det som Musk på X, åtminstone i teorin, har försökt sätta upp med det här community notes och sådär. Sen är han väldigt biased, som vi var inne på innan också, kring vad han vill att hans AI ska kommunicera. Men finns det några sådana här vettiga system som du ser liksom är en bra modell i AI-framtiden? Ja, det finns ju vettiga system, men alla systemen kostar pengar och kostar tid. Och jag tror alltså, därför tror jag att de inte kommer att implementeras, utan de här community notes, det ser jag som ett billigt sätt att komma undan ansvar lite grann. Slippa personal också. Slippa personal också kanske. Men jag tror att det finns när det gäller seriös information, så tror jag att det finns allt mer ett behov av just den här peer review-biten, att man har
information som faktiskt är kontrollerad, som är läst. Det är oftast om man tittar nu på sociala medier och sådär att folk skriver korta snuttar. Men det där är ju en personlig åsikt och det finns inga sätt att kolla informationen. Så där har jag slutat nästan läsa. Men däremot delar en artikel och jag vet att den är peer-reviewed. Ja men bra, då kan jag ägna den här timmen och läsa den här texten. För nu vet jag att det är fler än du som faktiskt har läst den. Så att det finns väl en förhoppning hos mig att viss information kommer att fortfarande vara någon form av peer-reviewed och kontrollerad. Men sen får man ju vara... En åsikt är alltid en åsikt. Och det ska behandlas som en åsikt, tycker jag. När man läser utlägg på nätet och om det ena och det andra. Att var skeptisk. Det här är liksom någon som har slängt ut sig. Och sen vi ser ju det här. Det är som folk säger saker på nätet som de aldrig skulle säga till en person rakt i ansiktet. Utan... Ja, men där har vi ju ett stort problem med hur världen är just nu på ett sätt. Att apropå det här med påverkan externt. Alltså, jag tror mycket av liksom, kriminalitet men också entreprenörskap märker jag liksom, att när en person kommer i en ny kontext i ett nytt land då känns det mer lite grann som man kan gräva guld där utan att tänka så att säga på ansvaret. För du är inte en del av det samhället på samma sätt. Och det kan ju både inspirera men också förstöra. Lite grann om du förstår vad jag tänker. Så att det finns ju någonting där i liksom att när alla bara anonymt kan kritisera varann så blir det väldigt nära direkt till känslan och ogenomtänkt kommunikation istället för liksom att se hur kan vi tillsammans som ett samhälle göra någonting. Och det är väl lite som jag tycker är ett växande problem. Nej, men det håller jag med om. Och jag tror att den här personliga dialogen behöver allt mer. Men jag tror att den personliga dialogen, paradoxalt, är faktiskt, den ökar nog bland folk som jobbar med ny teknologi. För de som jobbar med ny teknologi ser det här problemet på ett annat sätt än en vanlig användare gör. Kanske en 17-18-årig kille, tjej. Som lever lite grann i TikTok-världen. Och de delar på ett visst sätt och det byggs förväntningar. Men har man jobbat i den här sektorn ett tag så börjar man bli otroligt medveten om problemen den skapar. Det tror jag inte det är. Det är lite intressant när jag säger TikTok, hur Kina till exempel använder TikTok. Alltså, TikTok som finns i västvärlden är ju fördummande till stor del. Och man märker ju det när man går in, man blir ju knäpp i huvudet. Ja, och det är faktiskt vad kineserna har sagt. Men det tillåts, den typen av sociala medier tillåts inte i Kina. Därför man vill inte att barnen och ungdomarna ska fastna i ett tidlöst scrollande, värdelöst scrollande. Utan den kinesiska varianten på TikTok är mycket mer lärande och informativ. Just det. Sen är det ju en information som givetvis stärker den kinesiska staten. Ja, det finns en playbook där. Ja, det finns absolut. Men de skulle aldrig tillåta. Vad kan vi dra för lärdomar där då, som samhälle? Ja, kanske att... apropå skärmtid. Ja, nej men jag tror att man ska nog fundera på hur mycket tid man spenderar på skärmen. Nu är allting skärm i alla fall. Många tittar ju på tv, på iPaden, man sitter med telefonen och jobbar, man sitter med iPaden och jobbar, man sitter med dator. Vi lever ju med skärm. Men man kanske bör fundera på vad är det för typ av skärmtid jag har. Sitter man med en lärande programvara eller en informativ programvara, men då kanske det är ett mindre problem. Men sitter man och följer olika sociala medier och man engageras i andra personers liv eller icke-liv, då kanske man bör tänka till en extra. Så att jag är kanske mindre orolig över tiden på skärmen som att det är över vilket innehåll.
Ja, exakt. Och det är ju inte skärmen i sig, utan det är ju konsumtionen. Det är konsumtionen, precis. Av content som skapas. Och nu står vi ju liksom inför en liksom kurva rakt uppåt höger i hur mycket content som skapas. Och det kommer ju bara bli lavinartat nu med AI som redan har påbörjats sedan något år eller 2 år tillbaka. Men det kommer ju vara fullt automatiserat, apropå det här som de kallar för dead internet theory. Det vill säga att allt egentligen bara är autogenererat på internet. Ja. Typ. Nej, men Visst, där, vi är ju där typ nästan. Vi är där nästan. Och jag menar, och det är ju, all information är vinklad. För jag menar skärmen, jag försöker säga till mina barn. Alltså de kan ju ha skärmen, men om de inte har internet då måste de ju försöka skapa något istället. Då blir det ju helt plötsligt en maskin för att skapa saker. Eller spela något offline-spel, vilket är väl, det tröttnar man ju på ganska snabbt. Det är spela Sudoku eller något sånt där. Motsvarande. Ja, nej men absolut. Och bara det är en produktiv syssla så har jag mindre problem med det. Sen kan det vara i alla fall bra att de är ute i solen och får lite färg. Lite D-vitamin och den där biten. Men alltså jag står ju precis där nu med liksom min 12- och 14-åring. Som vi vill ska gå ut i solen och röra på sig och hänga med på aktiviteter. Men är väldigt fast i skärmen för att till sommarlov då kan man ju faktiskt få göra det man vill. Ja. Så att det där är en skön balans och svårt, apropå frihet och ansvar också. Kina bestämmer ju helt liksom, på samhällsnivå att barnen de får köra internet 2 timmar på helgen eller någonting och sen är det stopp. Är det inte så? Ja, de har ju, jag vet inte exakta reglerna, men det är kraftigt begränsat. Men sen är det också innehållet. Just det. Du tillåts ju inte följa individer på det sätt som vi gör. När barn vet mer om vissa kändisars liv än sina vänners liv, då kanske man bör fundera på, är det här verkligen någonting som man ska syssla med? När man blir så fjärmad ifrån en riktig social interaktion och man har en påhittad relation med över ett socialt konto som man kanske till och med måste betala för till de här individerna. Så att där tror jag att vi måste tänka om som samhälle ganska mycket och fundera på vad är det för innehåll vi släpper ut. En observation från när jag var på Gotland förra veckan, det var att inga ungdomar pratade gotländska längre. Till att börja med så var ju hälften av servicepersonalen från Uppsala eller Stockholm. Men de som faktiskt var gotlänningar, som var 15-20, de pratade stockholmska. Och det är ju på grund av att de pratar inte med sin mormor längre, utan de pratar ju med folk på internet eller följer Bianca Ingrosso eller alltså man blir ju någon typ av snitt av de 5 närmaste personerna som man har i sitt nätverk, och nu är det ju influencers enligt någon sägelse som jag inte kan faktagranska. Men det ligger ju någonting i det. Absolut, det tror jag det ligger väldigt mycket i det där. Och det är det som är problemet när du följer någons påhittade liv så att du inte har ett liv själv och liksom du identifierar det med de här influencers eller någonting som det finns liksom ingen chans att faktagranska att det de släpper är riktigt sant heller. De lever ju också i en skapad värld. Ja, och det är också, jag menar, är du en Bianca Ingrosso-figur, inte att hänga ut henne särskilt, men du ska ju bygga upp en fantasivärld som är attraktiv, för det är där så att säga det roliga finns att titta på. Ja, alltså du skapar ju content som är intressant. Ja, nej, men du vill inte se Bianca Ingrosso göra en dålig affär, utan vill se Bianca Ingrosso göra bra affärer och väldigt framgångsrik, och det är den du vill vara. Ja, eller sen kan hon gråta ut och visa känslor. Oj, det är dåligt i min affär. Det spelar egentligen ingen roll, men det är ändå så att säga paketerat. Då bygger hon ju en koppling till följarna. Ja, men exakt. Nej, och det här är ju det som är... Men jag är ju så pass gammal så jag har lite svårt att förstå det där. Hur man kan bygga upp en relation till någon som man egentligen inte har träffat. Men och då är ju istället, när du tillbringar 4 timmar om dagen eller 5 timmar, jag såg någon intervju här på tv när de frågade några barn, och då var det från hur mycket skärmtid de hade. Det var från 3 timmar till 7 timmar. Och tillbringar man 7 timmar om dagen
följa individer och lajka och Snapchat och allting. Hur konstruktivt är det? Alltså för den personens eget välmående. Ja, men för samhället absolut, det är katastrofalt. Men även för den individen. Hur bra mår man när man hela tiden jämför sig med den där absolut framgångsrika, snygga, roliga personen. Och själv så känner man sig ganska misslyckad för att man inte men man kan ha bra stunder ibland. Ja. Jag menar, även liksom, någon tittar på en framgångsrik person, så är man ju bara människa innerst inne med sina egna demoner och sina dåliga dagar och sina bra dagar. Så är det ju. Ja. Men när det är ett konto så visar man ju bara upp en sida. Allt är perfekt, det är, liksom. absolut. Och du visar ju det som säljer. Ja. Och där tror jag liksom, kineserna har ju varit väldigt tydliga med att det här vill man ta bort. Det här är inte konstruktivt. Sen var det ju någon som sa för något år sedan att man hade släppt TikTok för att fördumma västvärlden. Och det är väl inte, jag vet inte om det var helt sant eller om det var ett halvt skämt. Men IQ har ju sjunkit i västvärlden. Alltså på ett mätbart sätt. Och då måste man ju ställa sig frågan, slutar vi tänka? Blir vi de här slaviska följarna? Men är det följardelen, alltså att du konsumerar snarare än kreerar? Är det liksom där som är problemet där, eller är det bara att det är idiotfärger, det är babblarna-content allting liksom? Ja, nu är det min högst personliga åsikt. Så det är därför du är här. nej, men jag har liksom inget, men jag tror att det är just innehållet, content som är det som, man behöver inte tänka, man behöver inte använda sin egen, man följer ganska slaviskt det här. Sen tror jag att skärm kan vara bra om du hela tiden utmanas och tänka och analysera. Ja, då har ju skärmen någonting positivt. Och det är det som kineserna har försökt göra. Så att här, inte överlag, men just i den här frågan tror jag att vi bör titta på lite grann hur Kina har lyckats göra skärmtid produktiv. Och hur vi har misslyckats göra skärmtid produktiv. Men om vi tittar på liksom makt och påverkan via algoritmen där, så har ju Kina liksom en statlig agenda, medan västvärlden har ju mer en kapitalistisk agenda. Att vi visar ju, alltså vi får ju saker i knät som vill att vi ska köpa saker. Och Zuckerberg tjänar ju pengar på att sälja annonser också. Ja. Och kineserna är ju en stor aktör även på den sidan. Så att de har ju egentligen det bästa av två världar. De tjänar pengar på våran konsumtion och våran kapitalism. Och de bygger en kapacitet och en kunskapsbas i sitt eget hemland. Men ett förslag som jag sa till Martin Melin tidigare, apropå när vi pratade om det här ämnet också. Kan vi förbjuda shorts i Sverige, i EU? För YouTube har ju också börjat propsa för det, och Instagram har börjat, alltså alla sociala kanaler har ju börjat propsa för shorts. Ja. Igen, jag är ju inte en förbudsperson. Nej, absolut. Så att jag tror ju att vi måste fundera på vilka begränsningar vi ska göra. Och det kanske måste till vissa begränsningar. Däremot så är det ju det här att vi måste väl ta det från andra sidan istället. Snarare börja gå ut med få barn och användare och fundera på varför använder jag det här? Är det här nyttigt? Visst, det är lättsamt, intressant, lite flashigt, kul. Men vad får jag som individ ut av det här? Och där kommer igen liksom civilsamhället in, och det kommer in... för någonstans har jag väl en förhoppning att individen i sig ska komma till ett beslut att det här är inte bra för mig. För jag menar, jag vet ju själv att så fort jag pensionerar mig så kommer jag och släppa de flesta av mina sociala mediekonton. Därför att jag använder dem i jobbet. Men det är väldigt enkelt för mig som är 55 år och inte uppvuxen. Jag har ju växt upp när det inte fanns mobiltelefoner, det fanns knappt kameror, och det var ingen som släpade med en stor systemkamera på fester. För det fanns inte den biten. Men så om jag släpper ett socialt mediekonto så det är ingen stor uppoffring från min sida. Men
Nej, jag tror vi måste börja få ungdomar att fundera på hur nyttigt är det här. Men det är inte bara ungdomar. Om vi kikar på Facebook som ett exempel. Så är det ju mer äldre, skulle jag säga, som är där. Men just nu. Facebook är väl de alltså, äldres... Det är ju mina föräldrar. Det är ju min frus föräldrar. Det är ju liksom till stor del 40 plus. Ja, absolut. Som befinner sig där. Eller 60 plus till och med. Ja. Och där har det ju också, apropå liksom att barn kan vara lättpåverkade. Sen äldre kan också vara lättpåverkade. Absolut. Speciellt när det kommer ny teknik och saker man inte förstår. Så. Och det framförallt med ny teknik, ja. Men Facebook är väl för min generation och äldre, som sagt då. Det är där jag kopplar upp med mina kompisar. Och vi använder Messenger för att koordinera. Ja, och det är ju jättebra att man liksom kan ha en social kontakt med sina gamla vänner och så vidare. Liksom. För det är någonting som saknas i samhället. Eller har varit. Liksom. Folk är ensamma, både unga och äldre människor. När jag var ung, då var det mycket snack om äldre som var ensamma. Liksom. Nu snackar de om yngre som är ensamma. Alltså, alla är ensamma på sitt sätt. Alla är i sin bubbla. Ja, men alla är sin... Och där är väl också en sån här grej som är... Jag menar, det ser man ju också. Att man ser en familj som är ute och käkar. Och även min familj. Och helt plötsligt så kan man titta runt bordet. Alla sitter med telefon. Och då har någon sagt att jag ska bara googla, det har hänt någonting. Det kan vara jag. Jag måste bara kolla nyheterna för att Nordkorea... Hålla dig uppdaterad. Ja, och Nordkorea smällde just en bomb. Jag måste bara kolla vad det hände. Och det gör att alla andra sätter sig också surfar. Och så sitter man där liksom och man sitter 4 personer och pratar inte. Nej. Snarare att man skickar kanske textmeddelande liksom, om artikel. Så någonstans där tror jag att samhället måste börja få ett litet omtänk. Alltså sociala medier och AI, allt det här, det ska ju assistera oss. Göra saker och ting bättre. Det ska ju inte kontrollera oss som det gör idag. Nej. Och sen är det ju det här, liksom, det faktum är att vi stängde av satte våra mobiler i flygplansläge nu i 2 timmar. Det är ju liksom nästan... Det är en lyx. Det är en lyx. Men när jag flyger väldigt ofta, tyvärr, då stänger jag loggar inte in på wifi på planet. För det här är då min tid, jag kan sitta och jobba, läsa, sova, eller vad det är. Och när jag är i Nordkorea, så är jag där 1 vecka eller 2 veckor. Då finns det ingen uppkoppling. Varje morgon när jag vaknar, första 4-5 dagarna, då tar jag upp telefonen och ska kolla mina mejl. Vad har kommit in under natten? Och så inser jag, just det, jag får vänta tills jag lämnar landet. Liksom. Och efter ett tag, i början, lider man nästan av det. På slutet, det är det skönaste man gjort. Det är som att åka till en retreat. Det är som men detox. Det är liksom verkligen... Spännande. Fler kanske borde turista i Nordkorea då. Nej, men alltså jag tror att vi har byggt ett beroende runt den här teknologin. Och nu är det jäkligt lätt för mig att säga här nu. Och sen kommer jag sitta med min mobil och min iPad och jobba och konsumera. Och jag är ju... eftersom jag sysslar med information så är man ju alltid uppkopplad. Liksom. Så jag är ju inte... Men det är ju den moderna människan. Det är den moderna människan. Det är ju det som är grejen. Man måste ju liksom... alla de här sätten som folk behandlar liksom att de inte känner sig bra. Depression eller vad det nu är för någonting. Man går på terapi eller man går med i någon rörelse eller grupp eller kyrkan eller whatever. Känns det som det är ju den här ensamheten, isoleringen. Man behöver komma ut och träffa andra. Komma av internet nästan. Och bara leva i stunden. Att det är det ändå som är det gemensamma här. Ja, absolut. Det är... nej, men det, så att det här har ju tagit över. Och jag tror att det kommer att bli ännu mer. Jag menar, nu installerade jag lite nya grejer igår. För att kunna vara uppkopplad ända ner till grillen som ligger längst ner på tomten. Just det. Du är en del av problemet. Ja, jag är en del av problemet utan tvekan. För då kan jag också sitta liksom och givetvis sköta min termometer där nere och allting. Men givetvis också kolla eventuella nyheter. Och så att absolut en del av problemet. Så att lösningen är väl egentligen ganska enkel. Men problemet är att ingen av oss är riktigt villig att bita i den där
stora pillret liksom och Nej, men som sagt, alltså, det är ju ett folkberoende. Ett samhällsproblem. Ja. Som har smygit sig på. Folk vet inte ens att det är. Det är lite grann som att äta godis på ett sätt. Liksom. Ja. Att det är så här, försök att äta inget socker i 2 veckor så ser du hur beroende du är. Det är jag ger dig liksom 10 karma om du lyckas. Även, alltså, eller bara liksom, ät inte kolhydrater. Ät inte potatis och pasta och ris under 14 dagar. Fast jag har faktiskt gjort det. Ja. Och lägga av den biten är lätt. Sockret är svårt. Eftersom sockret finns överallt. Men där är också den här beroendet. Och sockret är nog lite grann, tycker jag, lite grann som hela den här uppkopplingskulturen. Det finns överallt. Man tänker inte på det finns. Alltså någon gång ska jag bestämma mig att jag ska minska sockret och så börja titta på vad finns det socker i. Det finns socker i närmast allt. Egentligen allting som har en innehållsförteckning har socker i. Och då blir man så här, men det är helt sjukt liksom hur svårt det är att inte äta socker. Om man låter någon annan laga ens mat. Det är det enda sättet är att laga sin egen mat. Exakt. Men där är ju också samma sak med den här uppkopplingskulturen. Och liksom att det är, när man minska det här, då måste man plocka bort vissa saker. Men sen är det ju det här liksom att allting är ju snart uppkopplat. Och det gör det för att underlätta våra liv. Men genom att underlätta våra liv så tar det också över en del av våra liv. Därför att när du inte har det så märker man att gud vad enkelt att vara med den här. Och liksom jag har en termometer på grillen som inte vill gå in på wifi-systemet. Just det. Och måste jag gå ner de här 40 meterna till grillen? Du får lite steg, det är ju också bra. Ja, men alltså, och jag gör det till ett problem. Men det är ju inte ett problem. Nej. Det är ju inte det, utan hellre så sitter jag nu och försöker lista ut hur jag ska koppla de här olika systemen så att jag kan se på min klocka och min telefon vilken temperatur det är på grillen. Men det kan du ju se lite som en hobby eller ett projekt också. Det är ju ganska oskyldigt så. Ja, det är ganska oskyldigt, men det är ju bara liksom ett exempel på hur uppkopplad man är. Men det är ju, jag menar, jag får mina nyheter genom varje morgon. Jag får ett 40-tal tidningar som de skannar och skickar in till mig. Jag får... Och det där är också ett problem, för det är ett enormt bias i alla de här algoritmerna. För att jag har då, så vi börjar ju någonstans där. För vad jag får är ju, om du använder AI, du använder ChatGPT, du använder Clyde eller vad det du använder för någonting. Alla de här har ju politisk bias. Så jag brukar alltid ha vissa kontrollfrågor när jag går in och ska kolla på, jag ska använda en chattmotor. Då frågar jag till exempel, vem är president i Taiwan? Svarar att Taiwan är en del av Kina eller att han heter Xi Jinping, då vet jag bra, då är den där kontrollerar Kina. Får jag en föreläsning om att det är självständigt och då är det en annan bias, men det är en bias, det är alltid det. Det är också i mina nyhetsflöden. Jag konsumerar vissa nyheter. Nu har det där automatiserats och det skickar de här 56 artiklarna varje morgon, säger jag, för 40 olika tidningar. Designas för vad jag vill läsa. Det gör ju att jag missar alla andra nyheter nästan. Förut när man satt med en tidning, då läste man ju hela tidningen och man läste även ett par artiklar som man inte behövde läsa. Nu läser jag ju bara det jag behöver läsa och jag får det serverat. Och det här för ju mig lite grann in på det namnet jag nästan tänkte ha på avsnittet. Hur hjärntvättar vi oss själva? För det är ju, jag menar, du har ju en sak i påverkanskampanjer från stat eller andra stater. Men sen har du ju de här så kallade rabbit holesen av content. Där vi alla hoppar ner. Jag menar, är du intresserad av politik? Ja, men då är det ju bara det som visas. Plopp, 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 plopp. Och det blir mer och mer extremt. Om du kollar på porr eller whatever, då blir det ju också, som vi var inne på lite innan vi diskuterar här, att det blir mer och mer extremt. Alltså, algoritmen tar ju liksom ett punggrepp om dig och serverar
det du gillar mer och mer för att du ska stanna kvar. Lite Absolut. som ett knark. Ja, och det blir lite mer och mer vinklat eller extremt för att hålla kvar det. För om du serverar samma nyheter eller samma porr eller samma vad det nu är, då blir det det här är inte så intressant. Det har jag sett förut liksom. Ja. Och där är ju den här polariseringen vi ser i samhället idag. Den drivs ju väldigt mycket av det här. Man hamnar i sitt eget informationsflöde. Det blir allt mer extremt och det blir allt mer polariserat. Och du vill inte konsumera den andra sidans felaktiga nyheter, för de är ju extremister, korkade eller vad de nu är liksom. Men det är vi mot dem. Och det här är ju ett problem. När jag var politiskt aktiv på 80-talet, då fanns ju en politisk debatt mellan Carl Bildt och Olof Palme och det Lars Werner, och det fanns det fanns en dialog och en debatt som var konstruktiv. Den ser jag inte idag. Men retoriken är ju vi mot dem, onda mot goda. Ja. Alltså den här klassiska upptrissningen av tempo och aggression. Liksom. Jo, men visst är det så. Och jag tror att, och där är det ju liksom, problemet är ju oss själva där. Där är det ju lite grann hur fördummar vi oss själva. Ja, men på något sätt gillar vi ju lite grann att stressa upp oss. Ja. Alltså jag vet inte om det är att man gillar att känna känslor i sitt kalla liv eller vad det nu är för någonting. Men folk gillar ju liksom att det här doomscrolla som man kallar det för. Liksom gå in och läsa katastrofnyheter för alltså raljera. Man vill, det är tråkigt i livet kanske. Då vill man få dopaminkicken, då går man in och läser någonting som är egentligen inte bra för en. Som är så här, de där. Och så blir det liksom ett stresspåslag, och vi vet ju alla att man blir mer påverkningsbar om man är under stress. Och det blir ju ännu mer med AI. Och AI säger ju också en stress. Folk stressar över AI som fenomen. Över att det ska ta alla jobben, eller det är så svårt att hänga med, eller den är vinklad eller den är biased. Alltså allting liksom stressar upp oss också på något sätt. Men det där är ju lite grann det som händer idag liksom, med Johan Forssell, ministern, som har en son då, som har haft när han var 14 år en kontakt med högerextrema element. Det där späs ju på enormt mycket i media, och det blir den här totala kompromisslösa inställningen. Och inte bara att vi då hoppar in där och tar upp den här frågan, och vi stressar upp oss över den. Externa aktörer plockar ju också upp den här och vinklar den på ett sätt att den blir ändå mer extrem. Så att vi ser ju hur den här blir politiserad. Och man behöver ju inte tillbringa många sekunder på nätet för att se hur ryska och andra aktörer plockar upp den här nyheten och försöker underminera hela samhället. Och det gör ju då paradoxalt att vi läser ändå mer och engagerar oss ändå mer. För nu är hela internet fyllt av det här. Då måste det här vara viktigt. Och jag måste välja sida. Så den här polariseringen skapar vi ju till viss del själva med hjälp av externa aktörer. Och där är det ju frågan, hur kommer vi till skott med det här? Hur kan man minska den här polariseringen och liksom, jag vill säga skadeglädje, men liksom, hur kan man skapa en mer konstruktiv debatt? Alltså jag kommer in på det här i en del samtal med AI-flickvänner och AI-assistenter och liksom en AI-god man, att det kommer ju gå mer och mer åt att man har relationer med AI de facto. Och det kommer ju öppna liksom möjligheterna till ännu mer påverkan. Ja. För hur oberoende är den egentligen? De kan ju också ligga som en sleeper agent där. Ja, i och för sig så kan ju, tar du god man, så goda män kan ju vara, även som fysiska människor, vara man har ju kriminella sett män som hatar kvinnor. Men sen är det klart att när du har en AI-assistent och du har
I vissa fall så hjälper det här när vi saknar personal. Så där kan jag se behovet av det. Men att det blir helt automatiserat, det är ju en enorm risk. När någon tar över algoritmerna och kan kontrollera individer på det här sättet. Så ja, jag har ju... Det är sånt där som håller mig vaken på nätten. Apropå liksom propaganda och påverkan. Alltså det är så här, jag har också läst om folk som använder liksom ChatGPT som terapeut egentligen. Liksom. Sitter och vissa säger så här, det är bra, de botar min depression och sådär. Men då lägger du också alltid förtroende hos den här språkmodellen. Och att visst, man kan lära sig mycket och man kan kommunicera sådär. Men rätt som det så sitter ju någon då med en bias och vinklar dina åsikter. One-to-one, helt automatiserat, istället för att det sitter någon typ av trollperson. Det är ju liksom det som är hävstången nu. Att förut har det varit en ond person mot en god person. Om man nu vill. Ja. Liksom. Eller en påverkansperson, en mottagare om man så vill. En bedrägare, en som skickar ett Nigeria-brev och en som förhoppningsvis svarar. Då. Men nu är ju liksom all typer personifierat och liksom, ja, du kan under många år bygga upp ett förtroende eller en relation. Och sen, jag tänker på människor som har varit ihop väldigt länge som har matchande träningsoveraller eller whatever. Liksom. Alltså, man formas ju efter de relationerna man har. Och anammar värderingar och anammar språkbruk och sätt att vara på. Och fila bort kanske sin egna bitar. Ja, jo men det är väl kanske tur det också att man kan utveckla. Nej men ja, men det är bara att kolla på liksom hur parrelationer. Men en man och en kvinna tillsammans liksom tar ju liksom 1 + 1 är ju 3 är väl tanken i alla fall. Att man kan liksom hjälpa varandra genom sina egna jo, men visst är det så. Men problemet jag ser det är att när man använder AI som terapeut så är det någon som sitter och samlar information. Och oavsett vad vi gör nu, om Agda Andersson porrsurfar eller använder nu AI som terapeut, någon samlar in den här informationen och personen som samlar in informationen samlar ju oftast in ganska generell och bred information, en statlig aktör säger vi, och sen 10 år senare så blir Agda politiker. Då kommer den där informationen helt plötsligt att vara intressant. Då går ju den där statliga aktören in och säger att nu ska vi kolla hela vårt flöde, vad Agda någonsin har sagt, gjort. Och helt plötsligt så har de en medicinsk historia, de har olika interaktioner på internet. Det är ju en enorm risk för individen. Så att här är det ju liksom... Och det finns ingenting som när folk säger, ja, men, som TikTok, ja, men de raderar informationen. Det gör de inte. Nej. Och så att jag ser ju att alltså riskerna för individen är ju enormt stora och sårbarheten för individen och samhället givetvis. Och hur lagstiftar man om det? Ja, vi har ju ganska hård lagstiftning i Europa. Ja, med GDPR och ja, precis. Nu kanske man ska förändra den för att underlätta för investeringar och sådär. Men om du är en statlig aktör som inte bryr om det, ja, då har du ett annat problem. Min son gick ut gymnasiet här precis. Och han gjorde sitt slutarbete han intervjuade klasskompisar liksom på skolan om TikTok. Och ställde frågan, vet du att TikTok kontrollerar av Kina? Många visste inte, vissa visste. Och det här med information, om du sparar allting. Och liksom de sa, jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte om informationen som jag producerar om en annan aktör har kvar den. Den här, jag har inga skelett i garderoben-varianten. Ja, och då blir man den här, det har du ju. Det här är ju ett otroligt lätt sätt att profilera det. Det här är man kan titta på hur du agerar som individ, politisk åsikt. Alltså, det är så
informativt liksom. Men folk brydde sig ganska lite. Och det, nu har min grabb har då inte TikTok. Han är ju påverkad av mig. Apropå det här att påverka varandra. Men klasskompisarna har ju nästan majoriteten har TikTok. Ja, och där blir man ju nästan utanför den sociala offline-världen också. Ja. Om du inte gör vad andra gör. Det vet man ju hur det är att vara ung. Ja, men absolut. Och där är det ju den här liksom ett val som vi måste göra. Och där kanske det måste finnas en statlig restriktion. Vad är det som är direkt skadligt? Ja, men det finns ju någon typ av åldersgräns, va? Ja, det gör det ju. 15, men det är ju ingen som följer den någonsin. Det är ingen som följer den. Nej. För den följs ju inte upp och den är inte tvingande tekniskt. Nej. På internet kan jag vara både 17 och 77. Det är ju liksom, det är vad jag stoppar in för information. Ja, det är bara att köra en VPN. Jag menar, min son är ju inte helt dum ut. Jag har ju satt begränsningar på internet. Han kommer ju runt det direkt liksom. Det är bra att du inser det. Men det är kul för han går och berättar, jag hittar det här hålet. Så här. Ja, men då vet jag det. Men det är ändå bra att ha den relationen att han kan säga det och vara stolt över det. För att det blir jag också. Det är ju coolt. Nej, men det är ett problem liksom. Och är det direkt skadliga? Jag menar Telegram som är ryskkontrollerat. Är det en rysk app? Ja, det är en rysk app. Ja. Och det är väl det som ska vara end-to-end krypterat enligt den precis. Som är. Det som kriminella har använt och så. Vilket är lite intressant med tanke på att då informerar man ryssarna om vilka kriminella... Ja, men de kanske anser då att det är hellre att Putin vet att vem som ska kasta handgranaten i porten än att statsministern vet om det. Men du har ju då där, och så har du TikTok och så har du då olika... Ja, men det finns ju, och sen har du då Facebook och du har... Någonstans här måste man ju ta ett beslut. Vilka är direkt vilka? Barnpornografi, självklart. Där har vi tagit ett klart och tydligt beslut. Det är sunt. Det är liksom, kan man ta någonting liknande där den kriminella aspekten är så stor eller att hotbilden mot individen är så stor. Telegram skulle jag tycka att det skulle försvinna på en gång. Eftersom den är då liksom rysk-statligt kontrollerad. Just det. Men då vissa de här... Men igen, jag är ju inte för förbud i första hand, utan individen måste kunna ta det beslutet själv. Men jag tycker att vi fått kontinuerligt bevisat för oss att individen tar inte rätt beslut. Nej, men om man tittar på en samhällsfördelning så har du alltid ett gäng människor som kan tänka kritiskt, fatta beslut, sätta mål, skapa en vision, följa upp och vara ganska självgående. Och sen har du väl en motsvarande mängd på andra sidan som inte tänker kritiskt. Och sen har du någon typ av bred massa. Så ser jag på samhället i alla fall. Liksom. Det finns en fördelning av kompetens om man så vill. Då. Och det är inget fel i det. Alla är lika mycket värda och hej och hå. Men det är ändå så att vissa människor är inte förmögna att eller tänka har helt klart. Ja, nej, precis. Och då är det där kanske man måste ha en lagstiftning. Ja, men det är väl lite där när man tittar in på frihet och ansvar. Liksom. Okej, antingen så sätter man en policy som allt är förbjudet för alla. Bam. Jaha, okej, det är 80% som liksom kan lära sig att hantera det på ett moget sätt. Och då kommer man in på alla andra typer av beroenden också. Eller så försöker man hjälpa de här som har en problematik, punktmarkera dem. Och se till att de som har en problematik får enklare hjälpmedel och regler att följa. Om det nu är en religion eller ett 12-stegsprogram, eller fan vet jag. Jag vet inte vart jag vill komma med det här, men vi står ju inför nu, vi är ju, om man tittar på mänskligheten för liksom 40-50 år sedan, vi är liksom trollkarlar nu. Vi kan trycka på en knapp och jag menar, om jag vill så kan jag gå in och skapa barnporr med AI rent krasst just nu. Ja. Inget barn kommer till skada. Jag kan skapa en video av någon som tar självmord väldigt grafiskt. Ingen person gör det på riktigt. Alltså, och då kommer man in på en annan typ av frågeställning också.
kring Ja, det här innehållet. Liksom. Alltså, till slut så blir det ju nästan bara så att fan, det är dags att ta bort skärmen. Det är dags att gå ut i verkligheten. Alltså jo, men absolut. Jag menar, gör du nu artificiell barnporr så har du ju, som jag förstår det, egentligen inte brutit mot någon lag. Exakt, och det är lite så här, om man tittar på de flesta lagar är väl så här, du får göra vad du vill om det är two consenting adults och hej och hå i din privacy. Men om du skadar någon annan, då förbjuder vi det för att det är dåligt för samhället. Och så kommer man in, okej, men nu kan vi ju automatisera. Alltså det blir ju, man blir knäpp i huvudet. Nej, och problemet är ju då att och inte bara då, där har vi då den fördummande effekten lite grann för samhället och allting. Men sen är ju också det att externa aktörer använder det. Just det. Så att de kan göra en video på dig, engagerade barnporr. Och släpper den. Alla kanske inser att det inte är riktigt rätt. Men några börjar tveka. Ingen rök utan eld. Och så att... Och där kan man ju alltid ha den som bortförklaring. Det är AI. Ja, det kan gå åt andra hållet också. Precis. Det där har inte jag gjort. Det där är... Ja, det är uppenbart AI. Ja. Men, jag tänkte på liksom Paolo Roberto-raiden där för några år sedan. När de tog honom ju. Ja, just det. När vi... I prostitutionshärva. Och om han lyssnar på det här så... Ja, du får komma hit och snacka med mig. Berätta din version, whatever. Men just det här liksom att... Hade det varit nu så hade man kunnat... Nej, men det här är ju fake news. Alltså, det är uppenbarligen inte jag på den här bilden. Nej. Sen så tog de väl honom och tog fingeravtryck, jag vet inte. Ja, men det var vi med på början där. Men vad jag förstår, eller inte förstår. Men AI gör det mycket svårare. För att många av de här bilderna nu, även då på Trump, är ju gjort med stor skicklighet. Och det är ju det här med desinformation och fake news och allt det där. Det är otroligt svårt att veta vad det är. Jag menar, vad menar en av de här taiwanesiska fact-finding-organisationerna tog ett kort och började skära i det, så att säga, och hitta, det var 3 olika kort. Men de hade då gjort en bild som var enormt provokativ, liksom visade på att Kina i princip kontrollerade Taiwan. Man hade klippt ihop det. Och det gick inte att se. Det var först när man liksom kunde lägga det i en dator, bryta ner och det var inte ens... Det var så skickligt gjort så att de höll inte på att hitta det. Och det är klart att som konsument, det är otroligt svårt att veta. Om du är experter på just den här specifika då, liksom bryta ner kort och titta på det, har svårigheter att göra det. Jag som konsument har 0 chans att liksom... Nej, men det är det jag menar. Alltså, det finns ju en kapprustning där någon hittar ett loophole på någonting som funkar. Så är det inom företagsvärlden också. Man hittar ett affärssegment eller en nisch eller whatever där ingen har utforskat och det finns inga konkurrenter. Och in där, bam. Eller man hittar ett sätt att formulera spam som gör att det kommer igenom spamfiltret. Och sen så kommer spamfiltret ikapp lite grann. Det kommer ju alltid vara mer desinformation än riktig information nästan. Från och med nu. Ja, men det finns ju. Och där var därför jag tog upp exemplen Filippinerna då, 2016. Vilket är, vi pratade alltså 9 år sedan. Och det är ju liksom på 9 år har det här utvecklats enormt mycket. Så idag så är det väl frågan om, kan det vara majoriteten av informationen i en valkampanj? Vi vet ju att liksom alla engagerar sig i påverkanskampanjer när det är val. Det är bara det att när vi gör det så är det information och när andra gör det så är det disinformation. Men vi är alla intresserade av vissa utkomster. Men nu är det så otroligt svårt att veta. När man har de här sleeper-kontona, så de har riktiga konton. Man betalar influencers. För problemet är också att man behöver ju kanske bara 3-4 relativt kända influencers som börjar sprida ett budskap. Och det här plockas upp hela tiden. Och sen förstärks det då av statlig disinformation.
Och det ser vi överallt. Det är ju... Sverige är enormt utsatt när det gäller Ukraina. Och där var också när vi pratar grafiska bilder. Det som sprids är ju mycket hur brutalt kriget är. För man vill visa liksom att ni vill inte hamna i det här. Just det. Ni borde backa från Ukraina. Annars kan det här påverka er också. Och det här är ju enormt skickligt gjort. Och då är det ju AI. Och det sprids på ett sätt som... Ja, de e-mail jag fick förut eller kontakter, precis som du, man såg lite grann att det här känns fel. Men nu är det svårare och svårare att se skillnaden. Alltså ju nördigare du är desto liksom, så har du ändå, du kan känna det lite grann att men, det är också så här när man får ett hyperpersonifierat mejl. Det är så här, varför har du tagit dig tiden och lägga så här mycket tid på mig och vi känner inte varandra till att börja med. Till att börja med, ja. Alltså den är ju ganska så här, okej, du har kollat upp det här och du har gjort så här och vi liksom, det är inte så en första kontakt ser ut. liksom. Nej. Annars är det jävligt creepy. Jo, men visst är det så. Men det är, jag kan mycket väl förstå liksom, både äldre och yngre. De yngre, det är den här sociala kontexten och man vill tillhöra allting. De äldre är det otroligt svårt att förstå. Jag berättar för mamma, är det någon som ringer? Säg nej. Det är liksom, har inte du ringt upp, kan inte du verifiera, ring till mig så ringer jag upp och pratar med dem. Och apropå det så kan det ju vara AI-röster nu också. Ja. Jag kan ha klonat din röst. Man spelar in 10 minuter vi har faktiskt ett lösenord för det. Okej. Safe word. Ja, safe word. Så att när några av de äldre familjen får den här förfrågan att farmor och jag har krockat, då har vi ett safe word. Okej. Så att det är ett knep. Så säger man inte det, då är det fake. Och det är sådana här grejer man får göra hela tiden. Och för min mamma då så tror jag att det där var ganska bra för att eftersom jag är då en relativt utsatt person att man skulle kunna utnyttja det. Men nu har vi ett enkelt lösenord för att verifiera identiteten av våra familjemedlemmar. Då skriver man upp det på en analog post-it-lapp på insidan av ett köksskåp eller någonting om man glömmer bort kanske. Ja. Inte i mobilen. Nej, man lägger inte upp det på men telefonen. Det är ett jättebra tips. Har du några mer liksom allmängiltiga tips kring hur man ska navigera för att bli så lite påverkad som möjligt i dagens samhälle? Nej, men annars är det just den här liksom, kontrollera källor, läsa andra källor. Men följ också upp. Alltså, som min mamma får ibland då liksom saker och ting som jag har släppt. Och stämmer ju oftast. Och ring. Ring upp och kolla. Är du i det landet nu? Ja. Eller så att ta den här liksom tiden och ringa. Kommunicera liksom. Verifiera att det stämmer. Och sen är det den här liksom som när det gäller då internationella frågor och sånt där, mamma är inte ett dugg intresserad. Och då säger jag, men ring till mig. Kommer den där frågan upp och du får den informationen, ring till mig så kan jag ge dig min version av det. Och det är ju precis det som är lösningen men också problemet, att man vill ju hitta sina egna trovärdiga experter inom vissa ämnen. Men då gäller det ju att man litar till 100% på den experten också. Ja, jag hoppas min mamma litar på mig. men ni har ju så att säga ett visst band där. Men absolut. Men det där är ju ett jätteproblem för att har jag då ett visst nyhetsflöde och ju färre kanaler jag har, desto mer påverkar det jag gör. För har jag bara 2-3 nyhetskanaler som jag följer, då är det enormt svårt att ha den här liksom bredare förståelsen. För då är man inne i ett väldigt smalt spår. Men har jag 20 nyhetskanaler som jag följer, ja, men då har jag en mycket bredare informationsintagning. Så där gäller det ju kanske, och nu förväntar jag mig inte att folk ska ha liksom 40 nyhetskällor eller något sånt där. Men man kanske ska ta dina 3 vanligaste. Sen tar det en på vänsterkanten, en på högerkanten. Så du
tycker är okej, men det är inte riktigt dina åsikter. Har du bra exempel på svenska marknaden? Nej, men alltså vad jag skulle säga i Sverige, så jag menar, lyssna på både TV1, TV2, TV4. Se till att få en lite bredare nyhetsflöde. Ja, men jag tänker i USA är det tydligt, och har ju Fox News på ena sidan, så har ju CNN på andra sidan. Liksom. Jag menar, och det är klart att Sverige är polariserat. Det är inte, alltså, vi har ett informationsflöde som är politiserat i Sverige. Men som var inne på, apropå liksom, internetmänniskorna som tycker att liksom, 1, 2 och 4 alltid bara propaganda statligt och sådär. Men alltså, så är det ju, alltså, det är polariserat i Sverige, men det är ju inte alls på samma sätt som USA. Så vi har ett problem med Sverige, men det är ju inte på den skalan vi ser i USA ännu. Men där är det ju, jag menar, släng in BBC i den där också till exempel. Nu har vi ju inte så här extremt mycket nyhetskanaler. Nej. Och det är ett problem. Men sen kasta in en podd. Släng in en nyhetsinsamlare, om du har Omni då, till exempel, liksom, så att du får ett som tar in flera källor. Men det är ju, då är man ju helt plötsligt då informationsknarkare. Så och då blir det ju lite motsatt effekt där också, hålla sig borta från skärmen. Men precis. Så att det är ju en balans här, men det farliga är ju just att när man vet hur den andra sidan är, och man håller sig till sitt informationsflöde och man accepterar inte andra, då har man ett problem. Oavsett vad den personen säger så är det fel. Ja. Och det är väl snarare att det är fel därför den personen säger det. Ja, men exakt. Och fast deras motståndare sa samma sak perioden innan. Så att säga. Men då var det fel. Liksom. Men, och där är det ju den här. Och är det en känslig information, verifiera med oppositionens källor. Jag menar, igen, det här är ju då specifikt för mig, men har jag en kritisk syn på en aktör, så försöker jag läsa deras informationsflöden. Oftast så kanske det stärker min kritiska hållning. Men ibland så säger man, vänta nu. Det där är inte... Men det där är ju också tydligt liksom, att det är någon typ av världshändelse eller sådär utifrån ditt perspektiv. Men liksom, om man tittar på bara i Facebook-flödet så kommer det ju väldigt mycket, eller TikTok eller whatever, men med Facebook som ett exempel då, mot en äldre målgrupp. Mycket bara random, helt plötsligt så är det liksom någon som tillagar mat på något konstigt sätt. Sen är det liksom någon typ av bikinibrud som dansar runt till exempel. Eller det kan vara mer subtilt, att men det är ändå en attraktiv person som gör någonting liksom, som man stannar och tittar på. För att är det en ful person så stannar man inte och tittar kanske. Nej, men så är det ju, ja. Så liksom, det liksom finns ju små nudgar i hela tiden. Liksom, titta på mig, här är en grej. Som kanske i sig inte så här, gör det här och nu, men det är ju det här fördummande. Det är liksom... jag vet inte vad som är lösningen här. Alltså. Ja, men nej, och jag tror inte... Alltså det måste till en förändring hos individerna. Och det är det enda man kan säga, liksom, håll er borta från skärmen. Alltså liksom, så mycket som möjligt. Men jag tror att man kan inte... Ju mer man förbjuder, desto mer attraktivt blir det på något sätt. Absolut. Men däremot så tror jag att man måste börja fundera på hur kan man få över budskapet att det här är inte bra för dig. Alltså det här är du som individ riskerar det här. Ursäkta, men ta till exempel det här med forskningssäkerhet. Och forskare säger ju normalt liksom att jag jobbar med kineser och allting, och det är inte ett problem. Där jag skiter i hur det påverkar nationell säkerhet för Sverige. Och där får man ju gå in och säga, men glöm Sverige. Men hur påverkar det dig? Om de här nu stjäl dina tekniska och dina forskningsframsteg, så förlorar du på det. Man får göra det här mer, hur påverkar det här dig? Påverkar det negativt? Bra, tänk till då. Är det
enbart positivt, ja men fortsätt göra det du gör. Men att man måste ändå tänka lite grann i termer av att göra det, förstå, att få individen att förstå att det här kanske inte är bra för mig som individ. Förklara det för en 12-åring eller en 14-åring. Ja. När du har den lösningen, då lyssnar jag. Även om mina barn är äldre nu. Men alltså, det är jättesvårt. Det handlar ju till stor del, tror jag, det är att ändra ett beteende. Och på något sätt så har man ju då ett ansvar att skapa kanske content som är lite mer så här utforskande och lite mer kritiskt tänkande och lite mer långformat. Där man säljer det. När jag kommer in på den här... Nej, det är väl lite det som är problemet, för att jag gick igenom det tidigare, att jag menar, om jag har tur så, ja men det kan vara några tusen som lyssnar på ett avsnitt. Men de shorts som jag klipper ut, jag har ju haft över 500 000 views på någon sån här 15 sekunders liksom klipp på TikTok. Ja. För det är ju det som tar attentionen. Och det är ju samma sak med alla de här rabbit holesen också. Jag menar, om du är väldigt politiskt intresserad åt ett visst håll, då lyssnar du ju på det här långformatet som du vet vad det är i 4 timmar, för att du får vatten på din kvarn och du gillar att liksom bekräfta det du redan tycker, och du är en trygg gemenskap av likasinnade personer och du finner ditt lilla community och så vidare liksom. Alla klappar du på ryggen. Exakt, medan jag bara tar random personer som jag tycker är intressanta och sätter mig ner och pratar med dem. Så det är en lite annan take på det, men det är svårt att sälja, för att jag är inte McDonald's, jag är inte enhetlig. Nej, inte den där förpackningen, nej. Nej, exakt. Man vet inte vad man får. Nej. Nej, och men där är det, vi står inför en ganska monumental uppgift, tror jag. Där vi, speciellt med AI, ja, men det märker man ju själv också, liksom, allting är så enklare. Jag har ju varit enormt rädd för den här nya AI och ChatGPT och allting, eftersom... Rädd på vilket sätt? Nej, men alltså just att... Data... Jag litar inte på informationen. Så att jag liksom... Ja, du menar att du får övertygande svar som kan innehålla fel? Ja, precis. Och liksom... Så att, men nu finns ju Google. Skriver man någonting på Google, söker man någonting på Google, då kommer AI-versionen upp först. Och någonstans här så kommer vi sluta kritiskt gå tillbaks. Så för min del så är det ju det här liksom att jag brukar skriva först och sen så brukar jag köra en ChatGPT för att verifiera. Har jag missat en tanke? Just det. Men jag har fortfarande enorm respekt för att förlita mig på någon information. För att Men den här O3-modellen, den går ju ändå in, den går ut och, alltså på ChatGPT, går ut och söker data, och sen, för jag bad ChatGPT skriva en artikel baserat på ett ämne, en bloggartikel bara, så här, testa hur nivån blev. Och så skrev det som en mellanstor svensk redaktionell tidskrift, publikation, faktamässigt liksom tydligt och snyggt. Och då fick jag ju tillbaka den med liksom ett citat som var helt påhittat mitt i den artikeln. Så då fick jag ju gå in och säga så här, nej men okej, faktagranska allt. Jag vill inte att du skriver någonting som inte är, liksom är påhittat eller som inte är sant, och gå in och faktagranska allting och gå in och revidera sig själv liksom. Ja. Nej, men alltså det är... Och jag tror liksom att... Ja, men fakta är ju tyvärr också eller fakta tyvärr, men fakta är ju en tolkningsfråga också. Vi kan ha samma incident som händer, men vi tolkar det på 2 olika sätt. Och det är den som lägger in de här algoritmerna som egentligen som står för tolkningen. Sen kan ju AI då utvecklas själv och hamna i en där riktning. Ja, den kan bli lite snurrig. Ja, men och den ska ju vara då självlärande slutligen. Men just den här... Jag har svårt att... Läsa en artikel så är jag och skeptisk. Även om det är en individ, eller kanske för att det är en individ. Och jag vill kolla vad har han för bias i den här. Med AI, ja, så får jag nästan ändå mer. Jag blir lite mer försiktig liksom. Men jag tror vi behöver den där försiktigheten. Och lite grann
ifrågasättande av allt det här. Sen finns det vissa grejer som jag tror vi kommer att anamma väldigt snabbt och det kommer att vara väldigt produktivt. Men det finns också en risk liksom att vi förlitar oss allt för mycket. Vad tror du världen är om 10 år? När det kommer till desinformation, propaganda, hur vi lever våra liv, content, information. Jag tror att vi kommer antagligen gå 2 vägar. Det andra kommer att bli betydligt mer introverta, att vi kommer att ha mer lokal information och distansera oss. För att vi börjar, alltså lite grann det som sker i USA, liksom att vi isolerar oss från omvärlden till större grad. Du menar att alla går in mer i bubblorna? Eller? Mer i bubblorna och att man... Det är det läget som spenderar mer tid med skärmen kan man säga. Ja, precis. Men innehållet är det som vi skapar. Ja, okay. Så att säga. Det andra är ju att vi börjar hantera informationsflödet bättre. Vi kontrollerar det och det finns en reglering av det här. Och då tror jag faktiskt paradoxalt att det kommer att leda till större internationellt engagemang. Där vi är mer accepterande till informationsflödet därför att vi vet att det finns vissa kontrollmekanismer. Jag är inte optimistisk. Så jag tror tyvärr att det finns risk att vi hamnar mer och mer i våra bubblor. Och att vi blir mer och mer isolerade i våra tankar och i vår tekniska utveckling. Liksom. Och vi har inte råd att hamna i den riktningen, enligt mig. Nej. Men det är lite liksom 2 vägar där lite grann. 2 vägar. Antingen in i Matrix eller liksom nygröna våg på något sätt där vi faktiskt kopplar bort det här. Jag tänker lite grann på typ om man är på Skansen eller på ett zoo så står det ju mata inte djuren. Mata inte djuren med pommes frites eller det som vi äter, för det är inte nyttigt för de här djuren. Där har ju vi då som en högre intelligens sagt att nej, men det här är inte nyttigt för gorillan att äta. De ska äta det här, då mår de bra. Sen har vi ganska schyssta förhållanden kanske på Skansen och Kolmården jämfört med många andra länders djurparker. Och sen har du ju i Kina då, där man går in då och kollar på, nej men barnen mår inte bra av det här flödet med TikTok, så vi hårdförbjuder det. Apropå liksom frihet och ansvar, förbud respektive fatta egna beslut. Och jag tycker att så länge det är en annan människa som berättar för mig hur jag ska leva mitt liv, då är det fel. För att jag anser mig själv kunna fatta väl avvägda beslut baserat på min bakgrund och kunskap. Men om en AI som teoretiskt sett är 100 gånger smartare än mig kommer att börja hjälpa mig att leva ett bättre liv, ja, men då är jag lite mer öppen för det. På samma sätt som zoologen på Skansen. Även om den är kontrollerad av ryska... Nej, men det är väl lite där de här som är liksom AI tech bros är ju mer så här, men när AI väl når en viss nivå så kommer den tycka att våra petty biases som människor är petitesser och inte relevanta. Så här, att ni har nationer och kävlar inte relevant för universums stora mysterium. Nej, men visst är det måste vara, men då pratar vi ju väldigt långt in i framtiden. Ja, absolut, det kan vara så. Eller liksom... Det beror på, en del säger att AGI, ASI kommer nu kommande åren, en del säger att det är 50 år bort. Jag vet inte. Men om det är 5 år eller 10 år så låt säga att om det är 10 år så måste vi ha någonting som tar oss över den. Absolut, och det är ju en bumpy road fram till dess kan man väl säga. Men och sen kan det också vara, är det en bumpy road, då kan vi faktiskt hamna i en situation att vi vänder i fel riktning. Ja. Så att det gäller ju att hantera den här utvecklingen på ett långsiktigt och konstruktivt sätt för att inte hamna i en återgång till någon form av isolering. Men här är det ju också, vi måste ju börja på en global nivå diskutera vad är det för regler som gäller. Vad har vi för regelverk runt de här? Och det är inte då för att begränsa utan snarare för att komma på samma sida och börja få till någonting som fungerar på en global nivå. För ingen av den här teknologin är ju utvecklad i isolering. Nej.
Och det där, tyvärr så ser jag en vad säger man på svenska, weaponization, alltså en militarisering av teknologin som är problematisk av vissa aktörer. Du har ju den hur sa man? Militariseringen, och sen har du ju kommersialiseringen å andra sidan. Och det är samma sak som jag berättade. Vilket kan vara samma och vilket kan vara olika. Ja, men jag tänkte liksom, det är samma sak med alla nya tekniker också. Det börjar ju i passion för forskning, för utveckling, för nytt, för nörderi, för att man liksom vill grotta ner sig i något nytt. Typ som när internet kom, när sociala medier kom, när AI kom. Och sen så går det ju åt de här två hållen ju mer det utvecklas. Tyvärr. Vi har ett, jag tror att vi har, det här är kanske de stora frågorna när det gäller de här bitarna vi måste hantera nu de närmaste 10 åren. Och tyvärr så ser vi ett USA som är allt mer isolerad, och det är inte det vi behöver när vi ska ta itu med de här frågorna. För det är ju Europa, det är Kina, det är USA och så Japan, Korea, Taiwan. Det är ju de som driver utvecklingen framåt idag. Och vi behöver ha en konstruktiv dialog mellan alla de här aktörerna. Och det har vi inte. Är det någonting jag borde ha frågat som jag glömt att fråga? Nej, jag tror det är täckt ganska mycket, tror jag. Är det någonting du vill att lyssnaren ska få med sig ut här som en sista plädering i sitt liv för att göra sitt liv bättre? Nej, men jag tror att vi ska utnyttja den här teknologin som finns, och att det här är till mycket så är det till vår gagn, så att säga. Men man ska nog aldrig förlora den här personliga kontakten, och när har man en bra personlig kontakt med sina barn, så förhoppningsvis har de också en sund relation till andra medmänniskor, vilket gör då att man kanske minskar mycket av den här mediala, alltså flödestiden, negativa. Sen tror jag inte lösningen är att förbjuda barn att vara på TikTok eller vad det nu är, för att de kommer att hitta vägar runt. Som du säger, liksom, din grabb hittar kryphål till dina lösningar. Ja, men det är också liksom den här mardrömsbilden, du vet, man har en så här superstrikt religiös uppfostran, och sen så fort man skickar iväg dem till skolan, då släpper man ju på alla, för att de har inte byggt upp ett så kallat immunförsvar mot frestelser heller. Men det funkar ju inte heller. Bra relationer hemma, och att man har som förälder fundera lite grann. Hur ofta sitter jag med telefonen vid matbordet? Gör inte jag det, så gör inte de det. Och när man skapar den där ganska basic-modellen, då tror jag man kommer väldigt långt. Och sen är skolan givetvis som kommer in. Men tyvärr är det ju så att jag tror att den relationen tyvärr kanske brister i många familjer. Ja, jag tror att min spaning är väl att många använder mobilen lite grann som en snuttefilt. Ja. För att det är någonting som skaver, det är någonting som de inte är nöjda med, vad det nu må vara i sin relation. Eller man saknar någonting, eller man saknar närhet, eller man saknar en person att prata med, eller saknar att sitta och konversera som man gjorde förr i tiden. Liksom. Så är det enklare att slå på en podd och lyssna på andra gubbar som sitter och pratar med varandra. Till exempel. Ja, nej, men absolut. Eller liksom... Alltså det blir ett substitut liksom, på något sätt. Är jag inte nöjd med mitt liv, så kollar jag in den här och den här influencers liv. Ja, men exakt. Och då är det lite kul i stunden, men det skapar ju den här osäkerheten ännu mer. Ja, att man själv det förstärker ju hela problem. Och där tror jag att man behöver alltså bättre personliga relationer. Och jag tror att det är, har man bra personliga relationer, då är den här skärmtiden ett mindre problem. Ja, absolut. Då blir det ju lite krydda på moset istället för ett substitut. Ett substitut, precis. Ja. Niklas, om man är mer nyfiken på att följa dina expertutlåtanden kring den globala propagandamaskinen, vart tar man vägen? Gå in på isdp.eu. Där har vi väldigt mycket av våra analyser. Och sen så får man gärna interagera med oss, antagligen på LinkedIn eller på Facebook.
den äldre generationens Just det, verktyg. just det. Men LinkedIn är väl det som är närmast för oss. Grymt. Tack Niklas för att du kom hit. Tack så hemskt mycket. Step into the lounge, let your worries fade away. Lo-fi melodies guide you through the day. A rhythmic escape among the coffee and the books. Welcome to Robert's podcast. Come take a look. A space for conversations, both deep and true. Entrepreneurship